Den sociala gemenskapen betyder så otroligt mycket för hur vi upplever vårt arbete. Och nu är det ju så att den sociala gemenskapen kan ju vara lite si och så med under den här perioden. Och det finns en stor risk med det, att känna sig isolerad, att känna sig ensam. Så det är en risk med det är att vi saknar den sociala gemenskapen. En annan är ju att vi har tappat många av våra rutiner. Och rutiner är väldigt bra för oss människor. Inte för strikta rutiner, men vi behöver rutiner för vårt välbefinnande. Där behöver man vara väldigt medveten och aktivt ta tag i sin egen situation och sina arbetskamraters situation. Höra av sig. Och tänk om vi lite lättare skulle ringa till varandra ibland och så. Jag tror att vi ska öka telefonkontakterna med varandra. Det är ett bra sätt, men också kanske hitta andra vägar att gå. Så vi behöver bra rutiner och hitta också saker i rutinerna som avgränsar det privata livet från arbetslivet. Nu har jag en liten kudde jag sätter på stolen när jag vet att det är jobb som är på gång. En annan sorts kudde är när jag har i mitt privata liv. Jag har andra anteckningsblock, jag har andra pennor. Allt för att tydliggöra att det här är arbete jag gör nu. Och det andra som jag gör sen vid andra tillfällen, det är det privata livet. Men det är viktigt ändå att tänka att arbetsmiljöfrågorna är fortfarande på arbetsgivarens ansvar. Och det är chefen som ska också kunna hjälpa en att lösa vissa arbetsmiljöfrågor.